1334. Två jordbrukare jämför fördelningen av grödor på sina odlingsmarker. Som ni ser här, vete 2 hektar, 9 hektar, råg 1 hektar, 2 hektar. Fodersäd 1 hektar, 4 hektar. Som ni ser, 1 hektar är 10 000 kvadratmeter. Vem har störst andel för fodersäd? Motivera. Så totalt, hur många hektar har Jönsson? Har vi 4 hektar. Så för Jönsson. För Jönsson. Så har vi 1 av 4. En fjärdedel. För Persson. Har vi 4 av. Vad blir det den här? 15. 15. Och det är, om det är 4 av 16, då är det här är en fjärdedel också. Det här är 4 av 15, så 4 av 15. Om jag ska förlänga den här med 4. Med 4, så ser jag att jag har 4 av 16. Och det här är mindre än den här. Därför att täljaren här är mindre. Men nämnaren är mindre, men de har samma täljaren. Så blir det 4 femtondelar är större än 4 sextondelar. Och det är det Persson som har större då.